Yeah. Ja, det är där borta. Fan, wow. Ja, vad du steg då. Vad säger du? Var du steg fort? Ja, var det där. Ja, ah, där är du, okej. Okay. Vad är det? Luftbrot, yes, bra. Jag är strax bakom dig. Ja, så fan, här bakom dig. Hänger du på? Jajamän. Oj, oj, oj. Minimum speed. Fan, får jag på kanonen? Ah, ja. Man kan inte riktigt klicka i den här cockpiten eller? Vad säger du? Man kan inte riktigt klicka i den här cockpiten. Jag kanske ska lägga mig bredvid dig. Mm. Ja, där ligger du. Nu ska vi se kameran, vet du. Nu är det wingmanna-test på hög nivå. Uh-oh. Ja, ta det lugnt nu. Ja, skulle jag säga.
tappat hjulen uppe. Jag? Ja. Ja, vad fan. Igen. Ska se om knappen funkar här. Och därför planen är lite knas. Mm. Ja, ja. Jag skulle behöva lite trimning den här. Skena lite. Ska vi sticka full ABK rätt upp i luften då och försöka hitta en schysst vy? Mm. Ja. Stiger lite lagom sådär. Fan har vi där. 15, 20 grader. 20. Ja. Wow, sköt en skur? Ja. Jag såg det. Jag har inte fått igång min kanon ännu. Det sticker. Ja. I've got weapon failures. Oj. Försöker hålla mig kring 20 här, men den sticker lite. Har vi dig då? Bara mitt plan. Jonas, vad tog du vägen? Uh-oh, jag har fått stål. Nej. Fan, det var något problem. Jag är full EBK nu. Ora är på väg tillbaka. Jag måste ta lite fart bara. Ja. Där är du din jävel. Hör du bromsa in? Men det är lugnt, jag kan lägga mig bakom dig. Ja, mm. Ah, luftbromsen har problem med att hänga med. Ska vi se, vad har du för hastighet då? Ja, att hitta vad jag ser. Det här är något räknar med. Ja, nu har jag sänkt luftbromsen på. Okej, okay, nu ska jag se. Oj, shit. Nu ska jag se, jag borde kunna hänga med den. Ser du mig? Jajamän. Okej, okay, jag försöker hålla mig på din högra vinge då. Jag behöver dra på lite där bara. Ska vi köra ner på cirka halv fart och halv gas? Mm. Så. Man får ju verkligen finlira. Rasa på lite här. Mm. Hehehe.
Jaha, ska vi se vad vi är på kartan då, tänker jag. Långt åt helsike, tror du? Ser man något? Ja, jag tror vi drog rakt ut. Ja, uppåt där på början. Norröver? Ja. Man kan se. Ser du vad vi är? Ja, där är vi. Precis. Vi svänger lite östligt då. Ska vi se, nu tappade jag det här också. Där är det. Shit. Ser du mig? Jag passerade det. Okej, okay, jag ska bara försöka hitta kompassjäveln här också. Där har vi land. Bränner du förbi mig och så kan vinga på dig. Är din klockan 2 typ. Vad ser jag, va? Typ F5 så får du se. Mm. Ska du joina på mig då, eller? Ja, precis. Jag väntar in det här bara. Sänket är halvt bort. Japp. Jag vet inte varför jag inte får den igång kanonen, men jaja. Så jag har tappat det här nu. Nej, jag är nedanför dig. Okej. Okay. Jag har fortfarande haft fart. Är du inne över land eller? Snart. Jag är bakom dig fortfarande, säger du. Eller? Var du för höjd då? Iceman. Ja, vi ska se hur det här blir. Oj, då ligger du mycket högre. Då måste du ligga ovanför mig. Nej, det är ungefär på din. Jaha, tycker du ser ut som 5000? Ser du mig alltså? Ja, typ F5 så... Ja, ah, du ligger bakom mig. Eller? Nej. Ja. Jo, jag ligger din klockan ett. Mm. Okej, okay. Jag väntar in dig då.
där har vi det. Där då? Ja. Och halvfart och luftbromsar. Mm. Du, vi håller den här hastigheten så försöker jag komma ikapp dig rakt. Ska jag kolla om vi kan hitta en landningsbana här. Närheten. Skulle vara om vi sticker rakt söderut nu. Ska vi göra det? Ta täten nu. Ja. Fullt söderut härifrån. Kör vi på det. Det borde vara våran, till våran höger. 90 grader. Kommer du in där så. Men bankar du höger, Jonas, mot flygplatsen där? Ja. Du ser på kartan. Ja, bara. Är det mot Krymsk eller vad? Vilken ska vi ta? Ja, vi tar den närmast där. Ja, precis. Det låter väl bra. Här kommer du igen. Mm. Jag förstår vad häftigt att sitta uppe i såna här maskiner alltså. Ja, fy fan, det är det. Man måste känna sig rätt liten då liksom när allt blir så stort där nu. Ja. Det är helt sjukt alltså egentligen. Mm. Tänk dig strid också. Nej, det går inte att föreställa sig inte. Ja. Nej, lite köret alltså.
på flygplan. Museet här i Linköping har med en riktig Gripen-simulator. Mhm. Ja, det är fan coolt. Har du riktning mot basen? Fråga Skob. Vi ska se här. Svar ja. Kanon. Jag försöker att landa där helt enkelt som två riktigt tunga wingmans. Går som det går. Hur jag får ut landningshjulen, det är en annan fråga. Är det inte G då? Tydligen inte, det var ju det förut när jag fällde in dem. Skumt. Tappa kurs mot mig. Mm, jag vet, jag håller på här då. Nu ska jag för fan vara G. Left shift G. Vi ska se, jag tog du vägen. Jasså. Jag är nog snäpp, vad blir det? Det är klockan 10 blir det ungefär. 11 klockan 10. Nästa jag ser det. Det är där vi ska landa. Okej. Det ska finnas en bana där. Fan, jag kommer ju inte få ut mina landningshjul, känner jag. Knas. Det blir buklandning. Det blir buklandning. Jättesån all weapons. Okej, jag ser banan framför mig nu. Okej, vi sänker hastigheten. 25% tygen. Det är frågan nu, om man kan kontakta tornet. Precis. Men man ska chans. Vem ska ta landa först då? Där har vi den, ja. Ja, men... jag ska försöka komma ikapp dig nu. Ja, du är där uppe va? Jag brässar ikapp dig. Ska vi passera den och landa från andra hållet då? Precis, precis. Jag tror jag kommer försöka på en buklandning vet du. Fan, det här. Den här filmen vet du. Oj, oj, oj. Mm. Blue Angel makes a touchdown vet du. Snacka då. Där borde det vara landnings. Okej, nu kommer du här. Nu kommer du här. Är det för hög hastighet? Jag ser inte just. Ska vi se, var är du nu då? Det blir din. Ja, där, jag ser det, jag ser det.
Ja, vi passerar här och så landar vi från andra hållet då helt enkelt. Ja, precis. Ja, just det. Så att vi kör en lov runt stan och sen så går vi in där. Jag får släppa vad heter det, bestyckning bortom stan här. Se om den knappen funkar. Liksom, varför? Jo, där kom de. Jag får köra med dem ute. Nu fick jag ut dem. Knas. Ställt in och vet det bromsar gäller ju. Klaffarna. Inte än. De fick jag inte heller ner för ett tag sedan, men jag kan ju prova igen. Jävla skumt alltså. Här kommer du, ja. Nu fick jag nog ner dem, eller? Ja, nu är de fan nere. Vad bra. Jajamän. Se vad du tog vägen där då. Precis. Se till att gå ner i god tid. Bättre att ligga och slicka med lite hög fart, tycker jag, än att behöva tokigt sjunka. Nere. Ligger du bra till mot banan där? Tappade bort dig nu, men där är det. Jag ser det, jag ser det. Jag är lite osäker på hastigheten man måste hålla sig över. Det är väl typ över 300 här för mig. Så att sjunk inte under det. Är du på väg in där nu, eller? Ja, Där tänkte du. framme är du. Nej, kör bara. Jag trodde att jag hade det i sikte, men det hade jag inte. Där är du, ja, precis. Jag tror på en ABK. Man vågar inte dra ner hastigheten för mycket innan man börjar närma sig heller. Alltså.
Vad fan? Shit, det går klart. Det går lite fort för mig här. Touchdown. Gjorde en touchdown, vet du. Bromsa inte för hårt nu bara. Så jag kommer in i din röv här. Nu börjar jag bromsa. Left engine fire. Va? Left engine fire. Tog eld i min motor, vad hände? Left engine fire. Ah. Left engine fire. Nej, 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 nej. Left engine fire. Nej, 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 nej. Left oh, engine fuck. Fire. What the engine hell? Fire. Left engine fire. Oh. Ja. Left engine fire. Left engine fire. Left engine fire. Oj, helvete. Left engine fire. Jag kommer alltså. Left engine